Han är typ inne i huset eller någonting. Han är inne i huset. Tror jag, ja. Han kan gå ut på andra sidan också. Jag ligger till server. Ja. Fan tog han vägen? Är inte allt här? The hell? Ta min cykel med tillbaka. Hon är här! Han är här inne, hon är här inne! Knock igen. Jag tar bäst ut. En är knockad! Kom! En knockad, sista kvar när du är uppe. Ja! Snyggt! Ey, vet hon gömde sig i huset alltså. Det var Ash, ja.